Hej hej allihopa och välkomna till Angel. Idag tänkte jag göra en 10 saker om mig som du kanske inte visste om. Första. Jag är allergisk mot katter och vissa hundar. Jag har ju en hund, men jag är inte allergisk mot henne. Hon är så här korthårig och bla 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 bla. Ja, men jag är allergisk mot katter, men jag är med dem ändå för jag älskar katter. Två. Jag älskar BTS. Tre. Ja, när vi pratar om BTS. Jag är ju dökär i Jungkook. Alltså, jag menar dökär. Alltså, då menar jag verkligen dökär. Fyra. Jag seriöst bara gillar... Alltså, om jag ska bli kär i någon, då... Jag kan typ bara bli kär i asiater. Alltså, det låter så dumt när jag säger det, men det är så. Nästa. Jag har 4 mobiler. Men jag använder bara en. Jag har den jag filmar med nu. Det är min iPhone 5S som jag använder mest. Sen har jag en Android. Jag vet inte vart den är. Ja, den Android Huawei Honor 7 tror jag. Sen har jag en Nokia. En Nokia, en sån här liten stenålders grej. Och sen har jag då en Samsung som är typ så här också stenålders grej. Den ligger någonstans bakom mig. Då, det är så här. Jag har bara en vän. Alltså, då menar jag bara en vän. Okej, jag har faktiskt skaffat lite... När jag skrev det här, det tog typ en vecka att skriva den här, för jag visste inte vad jag skulle skriva. Men jag har faktiskt bara en äkta vän. Och det är ju Tindra, ja. Ni har säkert sett henne någon gång i mina andra videos. Men mina andra vänner var inte äkta, tyckte jag. Och, ja. Men Tindra är min allra bästa vän och hon kommer alltid vara det. Men jag har ju träffat en nu. Eller jag träffa. Jo. Jag har inte träffat honom då. Men jag typ gillar honom ganska mycket. Ja, ni får tänka. 7. Jag är kristen. Jag har konfirmerat mig och jag är döpt som kristen. 8. Jag hatar spindlar. Jag vill bara spy när jag säger spindlar. Alltså, spindlar är det värsta jag vet om. Om du ser mig någon gång ute på stan någonstans. Om du kommer med spindel upp i face på mig, då kommer den här upp i face på dig. Just saying. 9. Jag hatar skolan. Okej, vem gör inte? Men jag hatar verkligen skolan. Det är det värsta jag vet om. 10. Den sista då. Jag kan prata svenska, engelska, tyska, ungerska och koreanska och lite japanska. Koreanska har jag lärt mig på grund av BTS. Jag håller på att lära mig koreansk alfabet och sånt. Jag kan faktiskt visa här. Här är så här Korean class, Korean alfabet och sen kan jag ju räkna till 3. Sa, 0. Sätt. Okej. Okay. Ja, men det var dem. Jag hoppas verkligen att ni gillar den här videon. Så